Gott folk, precis som vi sa i förra videon så ska vi ha något sorts Evolve Race den här videon. Vi ska evolva lite Pokémon, typ en Gyarados, en Dragonite, det är från Gen 1, jag vet. Vi ska hitta några från Gen 2 som vi ska evolva också. Men först och främst så hittar jag den här Pennekon på utsidan och honom måste vi ha. Och ifall ni kan era Pokémon-ägg, där ja, så vet ni att den här rackaren kläcks från ett 10 km ägg. Han är vår. Han är inte ultra rare eller rare. Brodde, han är uncommon kallar man för. Men han är ju ändå från ett 10 km ägg, vilket är mwah. Ska vi se vad du är för någonting då? Du är en certainly caught my attention. Kunde varit värre. Så här ser det ut på mitt kontor. Vi har 4 stycken igen, 2 Pokémon. Och det är alltid lika mycket Pokémon när jag kommer hit. Vi ska bara ta de här Pokémonen som är här. Sen ska vi kika igenom vad vi kan evolva fram. Vilka nya vi kan evolva fram från Pokémon Gen 2. Och naturligtvis vilka vi kan evolva från Gen 1. Men först och främst så måste vi ta de här för de är viktiga. För de ger oss godis så att vi kan evolva mer. Mer godis, mer evolves, mer XP. Pricken över is hade varit ifall vi fick en Ditto live här nu. Det fick jag ju en gång i Göteborg. Som vi också fick med lite sådär på kameran. Nej, men ner i det då, ditt flygfä. Ja, men shit! Hur svårt ska det vara? Alltså, den här Pidgin har hoppat ur 3 eller 4 gånger nu. Det kan vara så att det är en Ditto. Jag vet faktiskt inte ifall Ditto finns kvar på Gen 1 Pokémonen. Jo! Okej. Det... Jag tänkte säga så här. Han har hoppat ur typ 3-4 gånger nu. Och det brukar vara ett tecken på att... Om de är så svårfångade för att vara en vanlig Pidgey. Så brukar det vara ett tecken på att det är en Ditto. Sen funderar jag på, finns Ditto ens kvar på Gen 1 Pokémonen? För det är några utav er som har frågat det här i kommentarsfältet. Om det fortfarande går att få Ditto från Gen 1. Och jag har inte fått någon förrän idag. Så jag har inte haft ett riktigt bra svar på det. Förrän idag. Och nu vet ni också det. Alla som kollar på detta. Ditto går att få ifrån Gen 1 fortfarande. Wow. 487 i CP. Not likely to make much headway in battle. Det var inte alls bra IV-levelar. Eller IV-level. Men vi fick i alla fall Ditto-godisar. Och när vi tar bort den här. För vi kommer att transfera den. För vi har bättre. Så kommer vi få ytterligare en godis. Det var helt sjukt. Men kom igen. Det är inte så ofta som jag pratar om det. Tänk om vi får en Ditto live här nu. Och bam! Så fick vi en Ditto. Det förtjänar en tumme upp. Gott folk! I förra videon så fick vi så sjukt mycket tummar. Fortsätt med det. Kom ihåg nu vad jag sagt. Gör världen till en bättre plats. En tumme åt gången. Nu gott folk ska vi evolva fram en Gyarados. Detta blir den 6:e Magikarpen jag evolvar till en Gyarados nu. Vilket innebär att jag har samlat ihop 2400 godisar. Stämmer väl? Ja, gör det. Och flera av dem har varit Wonder. Nu råkar det vara så att det här är den enda Magikarpen jag har. På riktigt. Jag har ingen annan certainly caught my attention. Jag har ingen Wonder, ingenting. Det här är den enda. Så den här får duga. Nu ska vi se här. 446 Magikarp godisar. Evolve. Nej, jag har ingen musik på. De har ändrat lite i movesets och sånt. Så det nuvarande bästa movesetet enligt Poké Assistant är Dragon Tail och Hydro Pump. Och det... Det blev Bite och Crunch. Så vi kan gemensamt säga att det här var långt ifrån det bästa movesetet som en Gyarados kan få. Eller ha. 2646 i CP. Det är inget dåligt CP, absolut inte. Movesetet däremot var långt ifrån det bästa. Den här fick jag, ska vi se, den 30 i 9 2016. Nu tar vi en ny evolv. Dagens andra evolv blir en Marip till en Fluffy. Fast utan U så har de lagt till 2 A så det blir Fluffy. Fluffy! Den här fick jag i ett 10 km ägg för 2 vloggar sedan tror jag. 2 eller 3 vloggar sedan. Under mina tidigare vloggar och under generation 1 så har jag varit så här supernoggrann med att ja, men
det ska vara en wonder, för det ska vara det bästa liksom. Men nu har ju 80 plus nya Pokémon kommit, och det kommer komma en generation 3, en generation 4. Jag har kommit under full med mig själv, och jag vet att jag aldrig kommer hitta wonder på alla Pokémon. Så certainly caught my attention får duga länge. Maripen här är en certainly caught my attention. Och jag fick tillräckligt med godis så att jag kunde evolva den då. Men gjorde inte det. Men nu, gott folk, nu ska vi evolva fram en Fluffy. Det här är, som jag sa, det här är en trestegs Pokémon. Och ja, det är ju jättefin. Dessvärre kostar det 100 godisar att evolva den här till Ampharos, heter den så? Ampharos. Och det är många godisar som saknas än så länge, så det får vi ta en där framme någonstans. Den här är i alla fall ny i våran Pokédex, och jag har inte satt på mig lackägg. Jag tänkte att vi skulle ta evolva den här också, men jag har bara 48 godisar och jag behöver 50 godisar, så det sket sig. Ja, okej. Okay. Nu är inte det här en jätterolig Pokémon att evolva, men vi fick en Kleffa häromdagen. Ja, det gjorde vi. I ett ägg. Och det här är bebis-Pokémonen till Clefairy, som sedan är, ja, mellanevolven till Clefable. Och eftersom jag har så sjukt mycket sådana här godisar, så kan vi lika gärna evolva den här rackaren och se vad han får för slut, eller vad hon får för slut, eller vad den får för slut-CP. För jag har aldrig evolvat en bebis-Pokémon hela vägen upp till 594. Vi tar och evolvar den här ändå. Men varför slösar du godisar? Jag har över 500 godisar, vad ska jag göra med dem? Ska vi se, Clefable, och du får så mycket som 1306 i CP. Det var långt ifrån bra, och du fick det bästa primära movet och det näst bästa sekundära movet. Ja, nu tar vi och lämnar Clefable, och så går vi rätt ner till Dratini. Den här Dratinin har jag sparat från i fjol, tror jag. Sent augusti i fjol. Den 22 i 8 2016. Den här är en wonder, har 84,4% IV-level. Men den har ganska dåligt CP. Men under den här tiden så har jag inte fått en enda Dratini som har haft bättre CP än den här. Så den här får duga. Ja, du får duga faktiskt. Alltså, hade detta varit en video back in the days, och man evolvar två stycken såna här som ändå är ganska rare, det hade varit a big thing. 84,4, nu tar vi bort det här namnet, då kommer vi ihåg det. 84,4, bra. Det är en Dragonair, 1032 i CP. Och nu, du, ska du bli en liten Dragonite här. Ah, den är så fin! Om vi får det bästa movesetet här, så ska det vara inte det som vi fick nu i alla fall. Steel Wing och Hyper Beam. Det är långt ifrån det bästa movesetet på en Dragonite. Vad tråkigt. Hade vi fått Dragon Tail och Hurricane nu, så hade vi fått det bästa primära och det bästa sekundära movet. Nu fick vi Steel Wing och Hyper Beam, som är långt ifrån det bästa. Hyper Beam är visserligen det näst bästa sekundära, men å andra sidan så finns det bara 3 stycken sekundära, vilket innebär att den är, ja, normal, bra. Nu var inte det här superbra, men det var en Dragonite i alla fall. 3 stycken har vi nu. Vi har evolvat fram 3. Vi har evolvat fram 3 stycken. Sen har vi fått en. Nej, vi har fått 2. En som hade 45 i CP och en som hade, ja, 1000 kanske. Nej, jag kommer inte ihåg. Men 3 stycken Dragonite har vi evolvat fram. Och det är helt okej. Okay. Tror jag det, gott folk. Det här blir dagens sista evolve. Vi ska evolva fram en Quagsire från en Whopper. Och det är inte hamburgaren jag snackar om, utan det är den här lilla blå smurfen som vi har på displayen här. Inte smurf, det är en pocket. Ja, just det. Men nu tar vi evolva den här utan att snacka för mycket. Så, bang, bang, bish. Water Gun och Stone Edge är det bästa movesetet på en Quagsire. Den är i alla fall ny i våran Pokédex. Och jag har fortfarande inte satt på ett lackägg. Skit i det lackägget. Quagsire, ja. Water Gun och Sludge Bomb fick den. Ja, det var det bästa primära movet i alla fall. Jag kommer länka en sida här nere i beskrivningen till Poke Assistant.
Pokeassistent. Där kollar jag i alla fall vilka som är de bästa primära och sekundära moven just för tillfället. Det finns många andra hemsidor som visar samma saker, men det är där jag kollar mina move. Men gott folk, det här var den sista evolven för idag. I nästa video så har jag absolut ingen aning om vad vi ska göra än. Ni får gärna komma med förslag. Men jag har i alla fall satt på 7 stycken nya ägg, så de lär vi ju säkerligen kläcka. Ska vi se om vi får en ditto till här nu. On cam, live. hur stora är chanserna? 0,0,0,005% kanske. Förmodligen större, men... det blev inget ditto. Whoop, whoop. Men gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp och på skärmen här. Så har ni en liten ikon, klickar ni på den så prenumererar ni på min kanal. Om ni inte redan har gjort det, gör det. Så ni inte missar nästa vlogg. Och här har ni rekommenderad video från föregående vlogg. Men tills nästa gång vi ses, ha det nu bäst. Hej då.